Tjena! Otto här. Det är början av juli och vi har precis gått in i sommar- och semestertider. Men det betyder också att vi börjar närma oss rapporteringen av Q2. Och eftersom jag då har lämnat trygga anställningar bakom mig för att köra aktieanalys på heltid, så har jag också en del nya följare som inte är helt bevandrade i hur jag tänker kring mina investeringar. Så då tänkte jag köra en rad klipp inför Q2-rapporteringen där jag pratar just om min metodik och mina tankar kring de här bolagen som jag bevakar. Det vore ju trevligt om du hängde med på det, så vi kör. Innan vi kör är det några saker som är extra viktiga. Följ mig gärna via det fria nyhetsbrevet. Klicka in på hemsidan, anmäl dig där. Ta också del av min policy som handlar om ansvar, transparens och hur jag jobbar med analysen. Jag ger ju inga rekommendationer utan jag tänker högt. Så att se det som adderat värde till din egen analys. Och sen är det du själv som måste vara påläst och fatta dina egna beslut. Med det sagt, nu går vi till analysen. På hemsidan kan man utläsa att jag bevakar 19 bolag för stunden. Och det går också att utläsa då att jag har 7 av de här bolagen i portföljen. Vill man följa bevakningen av respektive bolag samt veta vilka bolag jag är investerad i, så behöver man teckna premiumtjänsten. Men eftersom det här är vägledning så ska vi faktiskt gå in och titta lite bakom kulisserna för att också se hur jag jobbar med analysen i respektive bolag. Vad passar inte bättre än att utgå från den rapportperiod vi står inför? Den är ju ganska utspridd i termer av när bolagen rapporterar. Med start för Plaid här då redan den 9 juli. Och sen får vi vänta ända till slutet av augusti innan de sista bolagen jag bevakar har rapporterat. Känner du igen det där? Ja, det här är en serieklipp inför rapportperioden. Introt är detsamma. Men nu ska vi prata Swedencare. Och innan vi går in på mina förväntningar för Q2 vill jag backa bandet och jag vill förklara Swedencare ur ett historiskt perspektiv och varför jag tycker att det är så relevant att relatera till Swedencare utifrån de övriga bolagen jag bevakar. Ja, låt oss börja med mitt bubbeldiagram. Det här är lite av mitt signum därför att jag är väldigt modellstyrd och jag använder mitt bubbeldiagram för att se hur rörelseresultat i ett bolag utvecklas över tid i relation till omsättning men framförallt börsvärde. Och det som är intressant med Swedencare, om vi börjar med att bara titta på den här bilden som då visar flera av de bolag som jag har i min bevakning och där jag investerar i flera av dem dessutom. Och det gemensamma för de bolag som jag är investerad i, det är att de är tidiga på sin resa. Och då är de här nere någonstans. Nere i vänstra hörnet, det vill säga att man har en låg omsättning, man har ett lågt rörelseresultat och man har oftast en låg värdering. Och så finns det någon typ av förhoppning då om att det här bolaget ska realisera sin kommersiella framgång och att det ska bli finansiella resultat och högre rörelseresultat, och så kommer den här bollen att flytta sig, den kommer växa i storlek och den kommer flytta sig kontinuerligt åt höger. Och Swedencare, de fångade jag när de var här nere ungefär där Physitrack ligger. Alltså, vi pratade vid börsintroduktionen och några år framåt där så gick det lite långsamt och sen helt plötsligt så började en fantastisk förvärvs- och tillväxtresa. Och så ser vi då var Swedencare ligger idag. Och Swedencare då blir en bra, en relevant benchmark utifrån hur bolaget har varit värderat då på den här resan över tid. För Swedencare har haft jättehöga multiplar stundtals. Och sen utifrån hur lönsamhet har utvecklats och tillväxt har utvecklats, affärsförutsättningar och hur marknaden har sett på det här bolaget, så har värderingen justerats. Och då blir det en väldigt fin referenspunkt. Jag pratar flera år tillbaka där jag har spanat och följt Swedencare och vet precis hur de har varit värderat vid varje given tidpunkt för ett visst resultat och en viss resultatutveckling. Så Swedencare är väldigt viktigt för mig som en referenspunkt.
Sen är ju Swedencare också viktigt i relation till, är de undervärderade eller övervärderade för stunden utifrån deras egen förmåga att leverera fortsatt på sin resa här åt höger och uppåt förhoppningsvis. Och det ska vi prata mer om idag. Men jag vill börja här. Och jag vill att det är viktigt att du som överhuvudtaget lyssnar på mig och tar inspiration från mitt tankesätt. Jag ger ju inga som helst rekommendationer, men jag skulle rekommendera någonting så är det att plotta ut dina egna innehav i ett sånt här bubbeldiagram och titta på det över tid. Vad är den finansiella utvecklingen i de bolag du följer? Och finns det en korrelation som då marknaden uppenbart justerar för, vilket den nästan alltid gör. Och då kan man ju ta några exempel här. Hur snabbt ett bolag uppvärderas, det handlar oftast eller alltid om hur snabbt de kan flytta sitt rörelseresultat. Hur snabbt de kan flytta den här bollen åt höger. Vi tar SmartEye här uppe som ser ut att vara högt värderat. Men det är för att marknaden redan har förstått att den här DMS-injektionen som kommer här nu kommer att flytta den här bollen ganska snabbt åt höger. Och då behöver bolaget växa in i sin värdering, men marknaden har redan tagit viss höjd för den. Och därmed så får vi en hög värdering innan vi ens har sett att det kanske liksom rörelseresultatet är där bolagsvärdet implicerar. Och sen har vi motsatsen. Vi har Physitrack här som ligger väldigt attraktivt eftersom bollen ligger väldigt lågt i börsvärde men ändå har ett positivt rörelseresultat. Och också helt okej kassaflöde. Och det här bolaget växer för långsamt och har ställt om affären så marknaden har lite svårt att förstå vad faktiskt de ska relatera till här. Men växer man för långsamt då kommer inte den här bollen att flytta sig nämnvärt och då blir marknaden så här lite misströstande och känner att ja, men då får vi ligga kvar här och skvalpa på en låg värdering tills tillväxten har tagit fart då. Och en annan aspekt i det här är ju hur lång tid det här tar. För det här är ju lätt att hamna i någon typ av hype och jag skulle vilja peka på 2 bolag här. Om vi tar SHT och vi tar Beamwave, det är ju små miniprickar. Och fantastiskt revolutionerande teknik. SHT med sin nanokylning som ser ut att vara världsunik och med en affär med Nvidia som skulle kunna bli hur stor som helst. Men de har ju fortfarande liksom inte fått igång orderproduktion även om det är nära. Och då kommer det en hype-värdering helt enkelt innan rörelseresultatet har flyttat sig. Och det är sällan ett bolag rör sig väldigt snabbt från vänster till höger utan det tar tid. Och samma sak gäller Beamwave, jättespännande teknik. Otroligt spännande teknik för 6G och redan i 5G-näten och löser problematik som de är unika med att lösa. Men de har ju fortfarande liksom inte bevisat det i några finansiella siffror. Och då tycker jag att man ska vara försiktig tills vi har sett någonting. Sen kan man ju fortfarande älska hög risk och tycka att det här är så bra. Så det borde marknaden fatta att det här ska uppvärderas likt SmartEye idag väldigt fort innan ens den här bollen har börjat växa. Alltså omsättningen har växt. Men har man lite referenspunkter och inte är helt kär i ett enda bolag. Då blir man lite klokare när man analyserar sina bolag. Så man inte låser sig. Jag märker det när man pratar med väldigt inlästa aktieägare på ett bolag. De är helt förälskade i bolaget. Och de tror inte det finns något annat bolag som kommer kunna göra den här resan. Och blir nästan, tar det personligt om man skulle ha en fråga kring bolaget. Så att jag jobbar ju modellstyrt. Och jag vill ju hitta alla bolag som kommer göra den här resan. Och investera i dem och pricka dem. Så att, men jag är inte liksom bias i vilket jag investerar i. Men man ska också ha med sig att den här resan kan gå väldigt långsamt. Det kan ta tid. Swedencares resa gick jättefort för att man förvärvade bolag under en kort period där man fick en extrem multipelvärdering. För man hade själv en hög värdering och kunde köpa bolag billigare men som var lönsamma. Och därmed så gick det fort. Och sen har det helt mattats av när man gjorde ett jätteförvärv som inte har gått som det var tänkt. Och det ska vi komma in på alldeles snart. För där är vi på väg att göra en turnaround, är förhoppningen då. Men om vi tittar då. SmartEye kommer röra sig fort nu på grund av de här regulatoriska DMS-lagstiftningen i Europa. Physitrack nämnde jag, det går att röra sig långsamt. Acconer börjar ju röra på sig ganska snabbt. Det är min förhoppning och tro här inför Q2 att vi kommer få en förflyttning åt höger ganska snabbt. Och det har också gjort att bolaget har uppvärderats lite grann. Men det här tar ju tid.
Jag pratade om att det kan gå snabbt, men det kan också gå otroligt långsamt. Sensime har hållit på jättelänge. De har fortfarande långt kvar att flytta sin boll här åt höger för att den ska uppvärderas. Gapbase har hållit på jättelänge. En otroligt spännande teknik. Men har hållit på länge och därmed också tar tid. Acconeer har hållit på jättelänge. Och det är först nu det börjar lossna som det ser ut då. Sedana har hållit på jättelänge. Då pratar vi ju fas 1, 2, 3 studier. Och kommer dröja ytterligare innan vi har det realiserat i USA då. En VAR som har kommit in väldigt sent här nu i portföljen, de rör sig snabbt. Och det är gamingindustrin, men det är också så här att man vet inte om spel floppar eller inte. Men de har en konsultaffär i basen och sen har de lagt spelutveckling på toppen av det. Och bara den här konsultaffären är lönsam. Så den här ska vi lite ha ögonen på, att det kan bli en fast mover i det här diagrammet, att den rör sig snabbt åt höger. Men jag pratar mycket och länge här nu, men om man följer mina videos och om man tittar på hur jag tänker kring investeringar, jag är modellstyrd. Och det spelar inte så jättestor roll vad det står för bolagsnamn här. Jag måste läsa in mig på tekniken, jag måste förstå bolaget, jag måste förstå vad de gör, jag måste tro på det. Men det är inte så att jag måste tjäna pengarna i ett specifikt bolag så länge jag sätter dem som då kommer att röra sig åt höger. Och då jobbar jag med min analys och jag försöker hitta de här som kan röra sig. Och jag försöker också undvika bolag som uppvärderas i det här rosa området utan att flytta bollen åt höger. Så att det här är kärnan i hur jag tittar på bolagsvärdering över tid. Och det styr väldigt mycket hur jag prioriterar min portfölj utifrån vad jag tror på för stunden. Så, oj vad jag har pratat om det här. Men åter, när man har gjort en sån här resa med Swedencare så blir det en jättebra referenspunkt. För vi säger nu att flera av de här bolagen börjar flytta sig åt höger. Då hoppas och tror jag också att min erfarenheten i att inte bara följt Sweden, vi kan prata Plaid eller Mips eller andra bolag som också har haft en jättefin resa likt Swedencare. Och det finns fler exempel, men jag väljer att plocka ut Swedencare här som vi ska prata om Swedencare just idag. Så att det spelar en roll för mig ur ett referensperspektiv på värdering. Ni är med på det, så mitt råd nu, sätt på paus och gå och starta Excel och kör igång samma analys på dina egna favoritbolag och fundera verkligen på hur mycket bias du är kontra hur modellstyrd du är eller hur kalkylstyrd du är, vad du än tror om bolaget. Det är väl det enda råd jag ger, som jag inte ger några som helst råd om vad man ska vara investerad i. Du är kvar, vad kul. Då tittar vi på Swedencare då. Fortfarande och zoomar ut lite grann. Då tar vi en historisk tillbakablick även på omsättningen per kvartal. Det här sträcker sig ända sedan Q4 2016. Och då ser vi att den verkliga tillväxten tog fart med start Q3 2020 fram till Q2 2022. Det var 2 år här av fantastiska förvärv till fina multiplar som drev en uppvärdering i bolaget. Och sen ser vi också ur ett kursperspektiv, det är den här linjen som man kan läsa upp på den högra grafen, att då tyckte marknaden att det här är ju otroligt spännande. Och det var ju kul resa här. Och sen har marknaden helt plötsligt bestämt sig för att omvärdera bolaget. Och vi fick ett kraftigt fall här 2022 framförallt. Och var nere på en rekordlåg notering när vi gick in i 2023. Och sen återhämtade sig aktien 2023. Och sen efter det har det ju bara gått ut för igen då. Och vi ska prata mer om det och orsaken till det. För att omsättningstillväxten har det ju inte varit något fel på. Titta på de här blå staplarna. Det har ju gått som tåget även efter de här förvärven. Sekventiell kvartalsökning nästan hela tiden. Men det är de här gröna staplarna. Operationell EBITDA är det som vi fokuserar på i huvudsak här. Det är där man har sina finansiella mål. Och då ser vi att de här gröna staplarna inte riktigt har lyft. Då. Så vi har ju egentligen inte, marginalen har ju inte följt med upp. Lönsamheten har inte följt med tillväxten. Men sen samtidigt så har vi ett starkt kassaflöde. Nu har jag tagit kassaflödet för löpande verksamhet. Jag hade kunnat titta på fritt kassaflöde. Det här bolaget har varit jättebra på att amortera eftersom man har ett starkt kassaflöde. Man har återinvesterat i tillväxt.
Man har också investerat i fabriker för egen tillverkning och för kontraktstillverkning, tredjepartstillverkning. Det är en rad investeringar man har gjort. Och det har ju kostat då, uppenbarligen. Och marknaden har väl hela tiden väntat på att det ska komma någon typ av lönsamhetslyft i det här. Och det har det ju inte gjort. Och vi ska titta på en procentuell bild av lönsamhetsmarginalen, hur den har utvecklats. Men det förklarar den här negativa kursutvecklingen. Så att från en fantastisk resa här, omsättningsmässigt, kursmässigt, till att marknaden har omvärderat bolaget utifrån den lönsamhet man levererar. Vi ska zooma in i bubbeldiagrammet. Den vänstra var ju den vi pratade om innan, och då såg det ut som att Swedencare var jättelångt till höger och allt hade gått så himla bra. Och den reflekterar ju nuvärdet även efter fallen. Jag kan ju tänka dig vad den här bubblan var, vad den var uppe någonstans innan den föll då. Så den har ju varit utanför bild, simmat ur bild, Kai. Och sen har vi en inzoomning till höger. Så nu ska vi zooma in på inzoomningen så att ni förstår att det är samma bubbla. Transitionen här, ja, ni fattar. Ja, det här kan ju se lite rörigt ut, för jag har lagt in ganska mycket information här. Och låt oss avvakta med de här framtidskurserna. De handlar faktiskt om bolagets finansiella mål och vilken värdering som vi eventuellt skulle kunna få om de infrias. Men det är inte det handlar om. Vi måste gå tillbaka och titta. Kommer ni ihåg 2022? Då hade vi en rekordlåg värdering i den här kursgrafen, och då återspeglas det här istället då i bubbeldiagrammet. Ni kommer också ihåg att det blev en uppvärdering igen 2023, och den ser vi här. Att vi hade en värdering, den var uppe här i slutet av 2023 på närmare 10 miljarder, 9,5 miljarder någonting. Och sen fick vi åter ett fall då in i 2024. Trots att lönsamheten faktiskt ökade så gick värderingen ner. Bollen flyttas jättefint åt höger, 22 till 23 till 24, så fick vi den här förflyttningen åt höger som vi ville se på lönsamhet. Sen hände ju någonting som aldrig har hänt i Swedencares historia 2025. För första gången så gör bolaget en U-sväng i lönsamhet. Från att alltid öka lönsamheten till att minska lönsamheten. Så 2025, det var sämre ur ett rörelseresultat än 2024. Man hade omsättningstillväxt, bollen har växt, men den har gått till vänster igen efter att ha gått åt höger i alla kvartal och alla år. Och det här givetvis gör ju att bolaget fortsätter att falla som en sten på börsen. Och vi är tillbaka till den här 2022-värderingen utifrån ett multipelperspektiv. Det är den historiska lägsta värdet. Det är 7,7 gånger operationell ebitda på skuldfri basis som jag har använt just i den här. Det går ju att titta på många olika multiplar. Det går att lägga in enterprise value. Det går att titta. Vi kommer till skuldsättningen. Det viktigaste är att man är konsekvent i hur man värderar bolaget och förstår sin referenspunkt. Har man en referenspunkt på en värdering, då kan man ju se var bolaget då eventuellt är undervärderat eller potentiellt övervärderat. Och det är också det jag jobbar med. Så nu är vi ju ner, vi har ju haft lite förtroendekris här då i bolaget eftersom man inte har levt upp till förväntningarna. Man har backat lönsamheten och helt enkelt den här lönsamhetsmarginalen jag beskrev. Och då var ju frågan, inför Q1-rapporten, det står ju här uppe står en text för den som var lite observant. En konsensus, det är ju analytiker, det är en massa bolag, analyshus och banker och så vidare som analyserar Swedencare. Och det fanns ett konsensus då innan rapporten på 37 kronor. Jag kommer komma tillbaka till vad konsensus säger nu inför Q2. För det är ju intressant. Och då har vi då ett läge där bolaget måste ju åter göra en U-sväng här tillbaka till att flytta sig åt höger igen. Skuldsättning då. Ja, bolaget har efter sina förvärv en skuldsättning. Den har väl toppat på 1,6 miljarder någonstans. Bolaget har, som jag sa tidigare, väldigt starkt kassaflöde. Fria kassaflödet gör att man kan amortera ganska snabbt. Och det är det vi ser i de här graferna. Att historiskt sett så har man amorterat i snabb takt. Och sen har man tagit upp nya lån i samband med förvärv och så har man fortsatt att amortera. Och då, hur mäter man då skuldsättningsgrad? Ja, då kan man titta på skulden i relation till operationell ebitda på 12 månader rullande. Och där har bolaget också en målsättning att skuldsättningen ska inte vara mer än 2 gånger 2 års vinster
Nu gör jag det lite enklare här för att alla som inte är i den här finansvärlden ska hänga med lite grann. Så att om bolaget värderas till ett visst antal årsvinst. Jag pratar om en historisk lägsta värdering på 7,7 gånger årsvinst. Och det är att om ni köper hela bolaget så när får du tillbaka pengarna. Men här har vi också en skuld då, som du måste beta av. Och då får vi lägga på 2,8 år. Så vi pratar någonstans 10-11 år innan man får tillbaka pengarna om man skulle köpa hela bolaget utifrån den värdering bolaget har idag. Så det är väl ingen farlig skuldsättning, men man är inte enligt målbilden, men det är en långsiktig målbild man har. Så att man kommer ju fortsätta här amortera, och som ni ser så har man ju lyckats amortera bra då, historiskt. Och en stor del av den här belåningen, den kommer från förvärvet av NaturVet, som förvärvades i februari 2022. Och det intressanta här är att det förvärvades till en väldigt hög multipel. Man betalade 4,4 miljarder för det här bolaget, som då omsatte närmare 600 miljoner om året och gjorde en vinst då på 200 miljoner. Vinstmarginalen 33%. Men det här NaturVet har varit ett problembarn. Så den affären har gått knaggligt. Man har nu gjort en rebranding av hela rangen inom NaturVet. Och man har lanserat den i retail, det vill säga i Walmart. Och det är ju en plats man inte har varit. Man har ju varit i traditionell pet healthcare-kanaler. Men man har inte varit i den vanliga retail-kanalen. Och det är någonting som är nytt för att återstarta det här. Men det här har tagit enormt med stryk. Så det har både kostat mycket pengar för bolaget att förvärva det här. Det har kostat en hög skuldsättning. Och det har dessutom inte levererat. Så om man vänder på det och säger så här. Tänk om NaturVet hade levererat. Bolaget har ju faktiskt lyckats växa kontinuerligt. Trott och kompenserat för att NaturVet har gått åt fel håll. Så det här bolaget skulle ju med ett lyckosamt förvärv istället kunna ha sett väldigt mycket bättre ut. Så NaturVet, det var ett big bet, men det var ett big bet som inte har levererat. Och nu är bolaget i en omställning för att se till att realisera den affären. Och man har gjort en rad investeringar också för att plocka hem mycket mer affär i egen regi. Vi pratar dels om tillverkning av hela den egna rangen som till stor del då outsourcad innan man köpte Vetio och annan kontraktstillverkning. NaturVet kommer också med tillverkande enheter. Och sen har man då investerat i nya produkter för återlansering, och man har tagit hem Amazon-affären som har legat hos tredje part, och man har förlorat marginal på det. Men det här kostar enorma pengar i marknadsföringskostnader och så vidare. Och det här har drabbat Q4, Q1 och ser ut att drabba även Q2. Och det är väl det här hela tiden som bolaget säger att det snart kommer en turnaround, men vi har fått vänta kvartal efter kvartal på att det ska ske. Så vi ska titta lite grann på vad bolaget faktiskt har sagt här nu inför Q2 och vad analytikerna har sagt dessutom. Och tänka sig, bolaget har själva innan den tysta perioden på 30 dagar som infinner sig innan rapport gått ut till marknaden och sagt hur läget är. Så vi vet redan ganska mycket om Q2 innan rapporten. Det är väl kanske bara det att det inte är så många som tittar och följer den typen av uppdateringar. Det här finns på YouTube, så vem som helst kan klicka in och lyssna på vad bolaget har sagt om Q2. Men vi kanske ska plocka några godbitar från det, eller indikationer från det, så vi får en bättre bild här och nu. Ja, några highlights här. Framförallt blir man lite nyfiken på hur det går med NaturVet då. Och NaturVet berättar man att den har man ju då börjat expandera utanför de avtal man har haft tidigare. Och att den också kommer lanseras i Europa, och man pratar med flera retailkedjor, så vi pratar inte längre bara Walmart, vi pratar en expansion av NaturVet-affären också i Europa.
Och, så det är intressant. Sen pratar man om en kapitalmarknadsdag där man hade alla analytiker som bevakar bolaget på plats. Man hade en massa aktieägare på plats och andra intressenter. Så att, och man ansåg det som att vara en lyckad övning. Och man hade också hela styrelsen närvarande i det kapitalmarknadsdagen. Och man pratar om liksom att man ska återköpa aktier från marknaden. Det här bolaget har ju haft en utspädning på grund av sina förvärv, men har aldrig gjort några återköp. Och det är någonting som är första gången som jag hör att man nämner just en återköp. Och sen har man en ny styrelseordförande och man har också en ny representant för storägaren Symrise. Men även så att den näst största ägaren Håkan Svanberg har lämnat ordförandeposten och även styrelsen. Och den nya ordföranden satt i styrelsen redan innan som styrelsemedlem, men blir en ordförande. Och man vill säga att han representerar väl egentligen den gamla skaran och som var med och tog bolaget till börsen. Så att ja, lite styrelseförändringar som man har hållit en låg profil i. Jag ska faktiskt återkomma till en spaning jag har gjort relaterat till just Swedencars insynspersoner. Lite spännande faktiskt. Men om vi ska gå vidare då så är det lite intressant fortfarande att höra hur den här marginalfrågan, liksom, var står vi i den? Vad säger bolaget där? Ja, innan vi går vidare och lyssnar på bolaget när det gäller den här frågan så behöver vi gå tillbaka för att påminna oss om situationen i Q4. I Q4 så fick vi en vinstvarning. Bolaget hade ju sagt att man gjorde stora satsningar och att det skulle ge effekt. Och det var väl många aktieägare som satt och hoppades och trodde på att Q4 skulle kunna vara stark. Den var helt okej ur ett topline omsättningsperspektiv då. Men på lönsamheten så fick vi en vinstmarginal på bara 15,9%. Så det var en stor överraskning att lönsamheten hade ett så stort bakslag. Och det här har bolaget då fått ta med sig in i Q1 för man har haft en del av de här effekterna var engångseffekter. Men olyckligtvis så kom engångseffekterna också tillsammans med omställningskostnader som inte bara påverkar Q4 utan som också påverkar Q1 och som kommer att påverka Q2. Så i nästa klipp så ska vi lyssna på Håkan Lagerberg, vdn, vad han sa i det här klippet. Nu har jag tagit just den bilden där han pratar om tillbakablicken till Q4 och hur det har påverkat Q2 fortfarande då. Lyssna gärna på hela klippet, men det här är taget ur sin kontext, men jag har ändå inte klippt i klippet. Ja, du fattar. Lyssna på Håkan här då. Of the profitability hit that we had in Q4, and why we're showing this is that we predicted that we would have one of the issues would have an effect on first half year 2026, and that is correct. We see a let's say improvement month on month when it comes to the problems we've had on Amazon, and we stand by our let's say forecast saying that from Q3 we won't have those kind of issues affecting our sales. So we're happy with the development, but it's been really hard work from the team, and I congratulate them, and looking forward going into Q3 with a clean shape. Ja, vad är det han säger? Han säger att vi kommer att ha en marginalpåverkan även i Q2. Säger han någonting i klippet om topline, omsättningstillväxten? Vad kan vi fånga där då? Today and what we are expecting for the rest of the quarter. We are still expecting to have a double-digit organic growth for the quarter. The gross margin is expected to be in the same corridor as we have talked about for the last at least year, that we would like to be in 58-59%. So same as 25 and also since last quarter where we had 59.7%. EBITDA, we are expecting to improve profitability compared to last year when we had 19%, and we are expecting a similar profitability compared to what we had last quarter in Q1. When we had 19.6%. There's no material one-offs that we are expecting. However, there's still a lower return on investments for the big box and the Amazon NaturVet, as Håkan spoke about. And also this Interzoo, this big expo, it's a biannual expo, so we did not have the cost in 25.
Net debt to EBITDA, we were at 2.8 when we closed Q1, and as you know, we normally decrease this. We are expecting to have a similar net debt to EBITDA in Q2 due to the fact that we are now including the Summit earnout because it's less than 12 months until the expected payout. So we have to include it from this quarter. And also we had a dividend payout in the quarter. Där fick vi en massa information. Bolaget har i princip berättat redan hur det förväntas se ut där inför rapporten. Givetvis så ska det ju räkna siffror och få ihop allting. Och det kan finnas avvikelser, men om jag lyssnar på det de säger, lägger in en double digit growth, och så får man justera för valutaeffekten som inte är jättestor längre faktiskt. Man pratar mycket om den här svenska kronans, hur den har stärkts och hur dollarn har försvagats, men vi får väl ta in några 3% någonting. Så vi kanske landar strax under 700 miljoner i omsättning. Och hur långt räcker det då på den här ebitan? Ja, det räcker på 12 månader rullande, så får vi inte en bollförflyttning åt höger. Vi kommer fortfarande att stå och stampa en hel del, så fortfarande så behöver vi mer lönsamhet för att den här bubblan ska flytta sig mer åt höger och snabbare åt höger. Men vi också fick i klippet är att det kommer se betydligt bättre ut ur ett marginalperspektiv i H2. Nu ska vi också veta att vi möter ganska höga jämförelsetal i omsättning för H2. Så att, ja, även om vi har en marginalåterhämtning så behöver vi också se att vi har en fin tillväxt som fortsätter här. Nu är ju bolaget välbevakat av banker och analyshus. Så givetvis ska vi titta på vad de säger, både om estimaten och om en potentiell riktkurs här. Swedencare har ju en jättefin hemsida där man kan följa konsensusestimaten. Här, Handelsbanken, Jefferies, Nordea, Pareto, SE-banken bevakar alla bolaget. Vad har de sagt? Ja, jag sa precis det, strax under 700 miljoner, 698 miljoner är konsensus för omsättningen. Och tittar vi då på operationell EBITDA 137 miljoner. Ja, men det är ju bara att tacka bolaget här och CFO Jenny, när hon har ju faktiskt redan gett oss de här siffrorna, så jobbigt att vara analytiker här, inte så superavancerat. Men däremot så är det intressant vad de sätter för genomsnittlig riktkurs här då, så att när jag läser det här, senast uppdaterad den 7 juli, så finns en genomsnittlig riktkurs på 40 och 50 kronor, vilket skulle vara en uppsida då på 62% mot aktiekursen. Så den är väl intressant. Och vad hade jag i mitt estimat? Ja, låt oss gå tillbaka till mina framtidskurser som jag kallar det. Men 40 och 50 är väl relevant att titta på konsensus då. Ja, när jag har uppdaterat den här, då ser ni att jag förde in det nya konsensuset här då på 40 och 50 från analytikerna. Och så har ju min kurs då på 41 kronor. Den är ju rätt nära analytikerna. Så då är vi ju många som verkar vara överens om vad det här borde värderas till. Och att vi då har en historisk lägsta värdering. Men att vi också har en liten förtroendefråga för att bolaget måste visa nu att man stärker marginalerna på nytt. Sen har vi en fråga kvar, och det var ju den här. Det har hänt en insider-relaterad fråga som ingen har uppmärksammat. Så nu ska jag visa ett gräv. Ja, jag brukar regelbundet gå in på Finansinspektionens hemsida för att läsa om sanktionsbeslut och de som helt enkelt har sysslat med marknadsmissbruk. För det vill man ju veta då om man är investerad i bolag att ledning och styrelse sköter sig. Jag har ju alltid sett Swedencare som exemplarisk i det här. Jag är otroligt imponerad över hur välskött bolaget har varit kommunikativt. Men det fick jag ju omvärdera efter att ha klickat in. Så vi ska titta in på Finansinspektionens hemsida. Och här har vi klickat in på Finansinspektionen. Och då kan man titta under sanktioner. Och då kan det vara allt från marknadsmissbruk, men det finns också insynshandel. Och det är vad det handlar om här. Titta här. Den 14 april. Fysisk person får sanktionsavgift för uteblivna insynsanmälningar. AA ska betala en sanktionsavgift på 185 000 kronor för att ha underlåtit att anmäla transaktioner med aktier i Swedencare AB inom föreskriven tid till Finansinspektionen.
Och så kan man öppna här och så kan man läsa och då får man ju inte veta vem det är. Utan här står det AA och då, här står väl troligtvis fulla namnet och personnummer. Och sen står det att det är en person i ledande ställning i Swedencare. Och den personen har den 13 oktober förra året så genomför den här personen då transaktioner med aktier i bolaget. Sammanlagt 28 000 aktier och anmälde inte transaktionerna till Finansinspektionens insynsregister. Så att här har man då brutit mot marknadsmissbruksförordningen och därför så har man fått man kan läsa här, sanktionsbeslut helt enkelt. Så vem är det här då? Undrar man ju. Ja, grävandet går vidare och jag tittade in på Swedencares hemsida. De har ju en jättefin sida här där det står om alla insynsköp. Går vi tillbaka till 2025, oktober. Det finns ju ingenting på den här sidan som korrelerar med det datumet. Men här har de ju varit duktiga då på att ange sina insynsköp. Laszlo, Håkan, Jenny, Håkan Svanberg, Thomas Eklund. Ja, det har handlats här och Laszlo Varga har handlat friskt här. Så att det här ger oss ju inga svar eftersom det inte finns någon rapportering på det datumet. Så här har man ju mörkat det lite grann då. Men jag har faktiskt grävt ännu djupare än så här. Och det pekar i en väldigt tydlig riktning. Ja, och kalla det ett gräv är väl att ta i. Det räcker ju faktiskt att fråga bolaget. Och jag har förstått att den nya styrelseordföranden Thomas Eklund har en viss förbättringspotential när det gäller vissa administrativa sysslor. Så vi får hoppas att det inte reflekteras i ordförandearbetet. Thomas har ju ett fantastisk bakgrund som investerare och rådgivare. Så det ska väl inte falla någon jättestor skugga över honom utifrån den här fadäsen. Men ska du vara ordförande så får du skärpa dig, Thomas. Ja, jag har ju kallat Swedencare för en livslång investering. Nu kan man väl säga att den kärleken har varit prövad nu ett tag efter den här tuffa marginalutmaningarna och vinstvarningen som kom i samband med Q4 eller inför Q4-rapporten. Men samtidigt så hur mycket lägre värderat kan ett bolag bli? Vi pratar alltså 4 miljarder, ett bolag som har förvärvat bolag för långt över 10 miljarder kronor. Så att, och värde som man fortsätter växa affären, man behöver få upp lönsamheten och man behöver få tillbaka marknadens förtroende så att man inte uttalar sig för aggressivt och sen inte levererar på det. Men nu är ju alla analytiker och så vidare överens om att om det här bolaget nu levererar så finns det en stor uppsida i aktien såklart. Men det vore ju inte konstigt efter att vi mest har sett kursen gå ner under en lång tid. Så nya tag och nya förhoppningar, men Q2 vet vi redan tillräckligt mycket om för att inte bli så förvånade när rapporten kommer. Utan den stora frågan är ju om den här Q3, Q4 levererar en marginalförbättring eller inte. Det är väl det vi ska ha span på. Och så det summerar. Men följ med framåt. Jag kommer att bevaka. Är du intresserad så titta in på hemsidan. Läs min policy och hur jag ser på ansvarsfrågan. Viktigt att man är intresserad själv, är påläst och använder mina ord som en krydda till den egna analysen. Inte någonting man bara följer utan att förstå varför. Så att den typen av följare är också de som är väldigt lyckosamma. Och jag får in väldigt många tips på bolag som jag screenar hela tiden från min följarskara. Jag har också i mina ögon satt en ganska låg prislapp på det här. Det är inte så att det är intäkterna från följarbasen som är kärnan i det här. Utan jag har kostnader för det jag gör. Jag har en plattform den vilar på. Och då vill jag gärna ha täckning för de kostnaderna. För det jag gör är att jag tänker högt och delar med mig. Och det borde det ha ett värde i sig. Men det är ju på börsen som jag
gör förhoppningsvis då den avkastningen som gör att jag nu har kunnat gå från i det traditionella yrkeslivet och trygg anställning till att köra eget. Så häng med på resan om du finner det intressant. Tack för att du har lyssnat. Hoppas att vi ses snart igen. Ha det så bra. Hej!